Hej och välkommen till Gemensam Framtids webbsändning. Det är spännande det här, för det är andra gången nu som vi gör det här försöket med att sända direkt via webben. Och vi vet redan nu att det finns ett antal personer som är uppkopplade och som följer det här. Välkommen hit. Jag heter Anders Marklund och jag är en av processledarna i den här nya kyrkan, i det här projektet som känns oerhört spännande och utmanande för Sverige och för vårt land och för vår kyrka. Att få vara kyrka år 2011. På ett relevant sätt. Idag så har vi två stycken här förutom jag, och det är Ann-Sofie Lassell som är ordförande i Gemensam Framtid. Spännande. Och sen har vi Johan Nilsson som är ordförande i Ekumenia, som har gått före i det här och som redan är igång på allvar sedan flera år tillbaka. Ni har chansen att få ställa frågor till dem här, och det kan ni göra på dels via chatten, eller så gör ni det via live@gemensamframtid.se. Och då skriver ni frågor eller ringer in frågor eller hur det nu funkar. Och så kommer vi att ta upp dem lite senare i sändningen. Den här sändningen är 14 minuter, så vi har inte mycket tid på oss. Och vi ska nu se 3 minuter från en film från Skottland. Den börjar här och nu. Medarbetare i Church of Scotland som jobbar med Church Without Walls, alltså kyrka utan väggar, som besökte oss på vinterkonferensen i år. Just det. Och det här är inte bokstavligt på sätt och vis, utan vi har varit i en kyrka och den har väggar. Den har väggar, absolut. Och dessutom oval, vilket är lite ovanligt. Ja. Det är väldigt trevligt. Så hur kan man sammanfatta idén, har du som du uppfattat det, med Church Without Walls? Det är väl svårt att sammanfatta i några ord, men alltså, mycket handlar ju om att försöka tänka nytt och försöka återvinna rötterna och att bryta med en hel del av de gamla strukturerna och organisationerna som man har haft. Och framförallt att bemyndiga folk som kanske inte har känt sig bemyndigade förut. Det tycker jag har varit ett viktigt bit som de har pratat om idag. Just det, och när han sammanfattade de här tankarna och så vidare så som de har gått, så sa han att man kan sammanfatta dem egentligen med 2 ord, följ mig. Och det är ju något som vi känner igen också i Gemensam Framtid. Absolut, det är väl en oerhört bra sammanfattning. Enkelt och rakt på sak. Då så, ska vi fortsätta vara även till här och vi återkommer. Ja, då har vi tagit oss inomhus. Var sitter vi nu, Kurt? Nu sitter vi på Storytelling Center mitt inne i hjärtat utav Edinburgh, i den gamla delen, på det som kallas för Royal Mile. Just det. Här får man lära sig historiens vikt och vikten av att just berätta historier och berätta för varandra. Vi befinner oss ju på en mycket historisk plats. Och det känns rimligt, tycker jag, att Church of Scotland har tagit det här initiativet att skapa ett storytelling center där man då tar fram historien, inte bara den bibliska som är viktig, utan alla de berättelser och historier som rör sig ute i samhället och som handlar om mänskligt liv överhuvudtaget. Just det. Och Kurt, jag glömde säga, du får säga vem är du? För du håller ju ihop i den här resan. Jag heter Kurt Sandström och är ordförande i Pastorernas Riksförbund och också ordförande i styrelsen för det nya medarbetarförbundet. Och den här resan är ett resultat av vinterkonferensen som vi hade i Stockholm tidigare i år. Med Church Without Walls som tema. Då var det 30 stycken som anmälde sig till en resa. Och nu är vi här och återupplever Church of Scotland och Church Without Walls igen. Och det är väldigt, väldigt spännande. Och vi kommer återkomma med fler glimtar härifrån. Tack så mycket. Vid bildarmötet i juni så valdes Ann-Sofie Lassell till ordförande för Gemensam Framtid. Och just nu befinner vi oss på kansliet för den nya kyrkan här i Alvik, och det här är en provisorisk studio då för att göra lite webbsändningar och så här. Och Ann-Sofie, du har installerat det här, och du är ju inte bara ordförande frivilligt, utan du är också arvoderad ordförande på halvtid för den nya kyrkan. Bara en sån här känsla. Hur känns det egentligen att få vara igång i det här arbetet? Du har varit där tidigare men haft ett litet uppehåll, och så är du igång igen. Det känns ju jättespännande. Lite skräckblandad förtjusning att gå in i ett sånt här uppdrag som är stort, viktigt
och samtidigt väldigt oförutsägbart. Just nu så är det väldigt inspirerande och engagerande, och det är väldigt roligt att få ge så mycket tid i ett ordförandeuppdrag som jag har möjlighet att göra. Skulle det vara möjligt att göra det här uppdraget utan att också ha möjlighet att få vara arvoderad? Inte som det ser ut idag, det kan jag inte tänka mig. Då hade man fått skapa en andra förutsättningar. Mm. Men just nu finns det hur mycket jobb som helst. Ja, vi pratade igår när vi träffade Bilda, du och jag och en annan grupp, att det är många bollar i luften just nu i det här projektet, och de faller väldigt fort i marken och det gäller att fånga upp dem. Finns ju många utmaningar i det här, och när du tittar på det här med dina ögon, vad är den största utmaningen? Ja, egentligen tror jag du sa det alldeles nyss, att den största utmaningen just nu är alla de 1001 frågor som finns aktuella. Och att fånga de viktigaste, de som är mest angelägna just nu. Och samtidigt så skulle jag vilja säga att en utmaning är också att stå ut i kaos. Mm. För det tror jag både jag och många med mig behöver göra just nu. Att stå ut och förlita sig på att det kommer att bli något så småningom, även om vi inte ser tydligt och klart hur bilden ska vara redan nu. Mm. Johan, om vi bollar över till dig lite här nu, va? Du som har några års erfarenhet av kaoset, kanske inte är kaos riktigt, men som har samma situation som Ann-Sofie har, att du är en arvoderad ordförande fast för en ungdomsorganisation som har gått före oss i Ekumenia. Vad är din erfarenhet av det som Ann-Sofie befinner sig i just nu? Oj, det är en jättebra fråga. Vi var inte lika stora organisationer när vi bröt ihop det. Samtidigt så gjorde vi inte allt på en gång. Vi började inte avvecklingsorganisationer och annat som ni tvingas göra för samfund och så. Men vår erfarenhet från Ekumenias sida var att det var viktigt att avgränsa så tidigt som möjligt. Vad är vårt uppdrag? Om man ska stå ut, det är klart att det blir kaos några år. Det måste det få vara i en förändringsprocess. För att vi tror att det är viktigt med en förändringsprocess. Men det var ju görviktigt för oss att avgränsa. Vad är vårt uppdrag? Mm. Vad ska vi göra som nationella organisationer? Vad ska vi inte göra? Det gjorde ju att vi kunde släppa rätt många bollar. När vi stod och försökte jonglera första månaderna och inser att det går ju inte, så släppte vi rätt så snabbt många bollar åt sidan och sa en del tar vi upp om några år och en del avslutar vi här helt enkelt. Mm. Och det är görviktigt, tror jag, att faktiskt prioritera helt enkelt. Du, om du skulle lyfta upp någon sån där highlight under de här åren som du har funnits med som ordförande för Ekumenia, liksom, det här skulle jag absolut inte vilja vara utan. Det här var en upplevelse som också stärkte den lokala föreningen, och du ser att det här har betytt någonting. Det är ju bra att få den oförberedd. Nej, men jag skulle nog säga en sak som har betytt mycket för oss rent demokratiskt är att vi har en tydlig verksamhetsplan och tydlig, alltså så att föreningarna kan lätt påverka. Mm. Vi har tydliga resultatmål och tydligt liksom kring vad är det vi gör och vad är det vi inte gör också då. Alltså det görs inte massa extra saker. Och det är inte ett enskilt moment, utan det är väl mer en struktur för hur vi jobbar som gör det lätt att påverka och lätt att leda då när man har fått det. Men en som jag inte skulle vilja vara utan när man kollar några år bakåt är ju när vi rekryterade personal. Vi hamnade i sitsen att vi fick rekrytera några nya. Och att vi då fick in folk från ytterligare andra samfund tror jag var viktigt för oss. Vi fick in mest SMUR och SBUF och MKUR då, som var de tre organisationerna. Men vi fick också in folk från de andra samfunden i Sverige, vilket gjorde det snabbt till en känsla av att det här är något nytt. Mm. Och det var jätteviktigt att få in inputs utifrån. Mm. Det slås man ju av när man kommer upp på ert kansli på Tegnérgatan 8, att det sitter stora tavlor på väggen med era målsättning och er som ni prickar av i princip varje år, om jag fattar rätt. Ja. Ja, och det är ju en spännande utmaning. Eller det gör vi kontinuerligt under året när vi har klarat av ett mål, så skickas det av. Ja. Hittills har vi inte haft något år när vi har lyckats med alla. Vi är på 60%. Ja. Du, om du tittar nu på Ann-Sofie, alltså du behöver inte, ja, det är ju jättefint. men jag menar, om du tänker dig nu hennes roll här som ordförande för gemensam framtid, och naturligtvis en annan typ av arbete än Ekumenia, men det finns ändå likheter. Mm. Om du skulle ge henne något råd, ett eller två eller tre råd eller något sånt här, för det här, tänk på detta. Fint.
Då skulle jag säga, tänk på grundfrågorna, återvänd till grundfrågorna. Mm. Alltså varför håller vi på, varför finns vi? Det är så lätt som kyrka och som ungdomsorganisation att sväva iväg i allt annat som jag vill göra som ordförande. Jag skulle gärna åka och hälsa på alla länder i världen eller sitta i alla möjliga samarbetsorganisationer och så, va? Men på vilket sätt stimulerar det den lokala föreningen? Och det tänker jag gäller för kyrka också. Alltså återvända till grundfrågorna. Varför håller vi på? Vad är det att vara ett samfund eller en kyrka idag? Mm. Och sådär. För vems skull finns kyrkan? Mm. Det är en viktig fråga att återvända till. Och vems skull finns kyrkan för då? Tänker du? Kyrka som gemensam framtid finns för den lokala församlingens skull. Ja. Och den lokala församlingen finns för sitt område. För att det där betjänar människor, utföra ett diakonalt arbete och få berätta om sin tro, döpa människor, hälsa nya medlemmar välkomna och så. Men kyrkan som organisation finns för det lokala sammanhanget. Ja. Jag har två frågor. Johan. Två frågor. Mm. En fråga, de är delvis besvarade, men den ena frågan är, vilken är GFs största utmaning? Och den andra är, kan en kyrka använda, vad kan en kyrka använda för tydliga resultatmål? Tydliga resultatmål. Mm. Det är de två frågorna. Den största utmaningen, den kan både du och jag svara på egentligen. Men börjar du. Ja, jag tänker att den största utmaningen, den är egentligen formulerad i visionen. En kyrka för hela livet där mötet med Jesus Kristus förvandlar mig, dig och världen. Hur gör vi det tillsammans? Det är den största utmaningen för mig. Mm. Och för dig då? Alltså jag tycker det ligger en utmaning i också i det som är i den strategiska plattformen. Där det står i den strategiska plattformen som inledning, följ mig. När Jesus kallar lärjungarna ut med sjön där, så säger han, kom och följ mig. Att varje fråga på något sätt som vi hamnar i får bäras av det där. Hur skulle Jesus ha handlat i den här situationen? Hur skulle han tacklat den här situationen och så vidare? Och det tror jag går att applicera både på organisation och på verksamhet ute i församlingarna. För det är ju det vi vill lysa upp. Vi liksom, när jag tänker så vill man ju ge Sverige en bild av vem Jesus är. Och det är en stor utmaning tycker jag. Mm. Den andra frågan handlade om hur man formulerar mål och följer upp och mäter det. Och där skulle jag vilja passa på att göra lite reklam för regionala mötesplatser under hösten. Mm. Det går ut ett församlingsbrev från Gemensam Framtid nu i veckan som bland annat innehåller inbjudan till regionala mötesplatser. Mm. Där vi ska belysa frågor som handlar om både kortsiktig och långsiktig inriktning för Gemensam Framtid. Sen kommer det naturligtvis att bli ett arbete rent konkret med att då omsätta det impulser vi får in i det arbetet med att formulera mål och förhoppningsvis också kunna följa upp. Mm. Som ni förstår så är det ju massor med frågor i luften och det är mycket spännande saker som händer just nu och det här brevet som kommer ut och de här regionala mötesplatserna och det. Och var med oss nu i formandet av en ny kyrka i vårt land och var med oss i förbönen för en ny kyrka i vårt land, det är ju oerhört viktigt att vi tillsammans bär det här. Och de här 14 minuterna går fort och vi är precis inne i slutet av dem nu och vi ska avsluta de här 14 minuterna med att vi ber tillsammans. Tack gode Gud för att du har, som Paulus säger, anförtrott oss budskapet om försoning med dig. Vi ber att vi ska få vara en kyrka som återspeglar dig, Herre, i vår tid 2011, 2012 och framåt, Herre. Och hjälp oss med alla de här bollarna nu som hänger i luften att få plocka ner dem i den takt och i det tempo som du ser är nödvändigt. Låt oss få vara lyhörda för din röst och för vad du vill säga till oss i vår tid. I Jesu namn. Amen. Tack för att du har sett på det här och tack för att du vill finnas med i utvecklingen och fortsättningen av det här. Och följ oss på Facebook och följ oss på webben. Jag önskar dig en god och bra dag.